Alltså gud vad jag har saknat er. Alltså ni anar inte mina fina fina följare. Nu är det så här att jag hade förinspelat lite videos under jul. Jag har inte spelat in på flera veckor. Och nu är jag äntligen tillbaka. Det är 2020, nytt år, ny kamera, en ny typ av glöd. Och den här videon som ni har klickat in på heter alltså Hata mig inte nu för att jag... Nu är det så här att jag tänkte bara uppdatera er om lite saker, vad som händer med kanalen och vad som händer typ med mig. Och det kommer bara vara en video där jag sitter och pratar här. Ni kan sitta på mig i bakgrunden, ni kan städa eller så kan ni titta på mig. Det bestämmer ni själva. Men jag vill i alla fall helt enkelt bara uppdatera er om hur jag känner och vad jag vill göra framöver. Och jag vill såklart inte att ni ska bli upprörda över att jag är ganska velig när det kommer till vissa beslut och liknande. För ett tag sedan, för flera månader sedan, så bestämde jag mig för att jag skulle starta en vloggkanal. Det gick sådär. Vloggkanalen, jag la upp typ 2 vloggar i månaden. Inte bra med visningar och ja, nej, det kändes helt enkelt inte rätt. Grejen var för jag startade vloggkanalen var för att jag hade hört att det blir mycket bättre om du delar upp dina vloggar. Visningarna generellt kommer bli bättre och bla bla bla. Men vet ni vad? I och med att jag delade upp och satte etiketter på mina kanaler så kände jag att jag tappade en del av glädjen här, alltså med att göra YouTube. Jag tappade en glädje av, alltså på grund av att jag kände att nej, men jag blir begränsad, ska jag publicera det här, ska jag publicera det där. Och såklart vill man ju nå ut till så mycket folk som möjligt. Och det blev lite så jag tappade glöden med att vlogga, göra varierat material. Och hela grejen med YouTube är ju att få vara kreativ. Och jag kände att det blev inte bra med 2 stycken YouTube-kanaler. Så jag har tagit beslutet nu att jag kommer att sluta med vloggkanalen. Den kommer inte att existera på samma sätt som tidigare. Den kommer inte stängas ner, ni ska alldeles strax få höra vad jag ska göra med den kanalen. Men jag kommer sluta att vlogga på den. Jag kommer istället att ha en all around kanal. Alltså det kommer bli mestadels 10 fakta om eftersom det är liksom min grej. Men jag kommer självklart fortsätta med challenges. Jag kommer göra bara såna här videos där jag sitter och pratar med er helt enkelt. Jag saknar att kunna ha den kommunikationen med er som jag hade i början när jag startade YouTube. Jag kommer även vlogga då jag känner att nu har jag någonting kul att vlogga om. Eller kanske bara en helt vanlig dag. Så det kommer bli så som jag startade Leva Lins YouTube-karriär. Alltså en blandkanal. Men med mycket tid fakta om såklart. Så jag vill egentligen bara göra den här videon för att dela med mig om hur jag har känt. Det sista det har känts. Det har känts som att jag har inte haft lika mycket glöd, inte lika mycket inspiration, inte lika mycket liksom, just det med att jag delade upp kanalerna, eller kanalen, gjorde att jag tappade en del av glädjen. För nu känner jag verkligen så här, jag ska verkligen bara göra YouTube för att jag tycker att det är kul. Jag vill göra videos till er som ni kommer att uppskatta och jag vill brinna för det jag gör och... Jag känner att nu, 2020, alltså ett nytt år, det kan inte bli bättre. Nu ändrar vi om, gör rätt. Så att jag hoppas att ni kommer tycka att det blir kul med lite mer varierat material på den här kanalen. Och som sagt, Lea Vloggar-kanalen kommer inte att stängas ner. Jag har länge drömt om att ha en engelsk kanal. Och förvisso, jag startade en, men det blev problem med den. Så att jag kunde helt enkelt inte fortsätta publicera på den. Men nu har jag bestämt mig för att... Och riktigt sätta igång min engelska kanal. Den kommer inte heta Lea Vloggar. Men den kommer finnas kvar. De vloggarna som ligger där kommer inte ta bort. Så ni kan fortfarande kolla på dem om ni vill. Så det kommer bli en engelsk kanal på den. Det kommer bli blandade videos, vloggar, mitt liv i Etiopien, vad jag gör, olika challenges. Men på engelska. Och det kommer bli en utmaning för jag menar, engelska är inte mitt första språk. Men jag ska göra mitt bästa och testa mina gränser helt enkelt. Det är något som jag länge har velat göra och något som jag typ inte vågat. Men nu känner jag att nu kör vi. Och jag hoppas att ni är med mig på denna resa. Ni kan självklart prenumerera på den kanalen nere i beskrivningen. Och jag tänker även det att med min Instagram. Den har typ legat lite på is nu när jag var i Sverige för att det har varit riktigt. Alltså det har, jag har liksom känt att mörkret drog ner mig och jag vill ju gärna vara glad, inspirerande och ja. Och jag kände att jag inte kunde utföra det jag har velat på min Instagram. Men nu
är tillbaka till Etiopien, värmen i solen. Och nu jäklar, nu är ni med mig. Följ mig på Instagram, Valilia. Jag kommer uppdatera om mitt liv, prata med er, försöka svara på så mycket som möjligt och finnas där för er. Och ja, att vi kan liksom bli tajtare än någonsin år 2020. Jag hoppas, det är i alla fall mitt mål. Jag vill ha mycket mindre gränser, krav. Jag vill bara vara jag och göra mitt, alltså jag vill köra mitt race helt enkelt. Och jag hoppas att ni vill köra det med mig. Åka med mig. Ja, det är det jag vill säga. Jag hoppas att ni är lika taggade som mig. Jag är så himla, alltså det känns som en ny start, ny tändning. Och det känns som att det är så mycket energi och taggad på livet just nu. Så jag hoppas att ni vill följa mig på den här resan. Jag vill bara säga tusen tack för att ni tittar på den här lilla update-videon. Glöm inte att utan er så är ingen, höll jag på att säga. Här på YouTube så är ju alltså fansen, följarna, allt. Alltså ni anar inte hur mycket jag älskar er. Alltså från botten av mitt hjärta, I love you guys. Jag hoppas att ni kan kommentera lite grann, vi kan skriva tillsammans. Det är mamma med mig på Instagram, vi ska svara på så mycket som möjligt. Så ses vi med en ny video alldeles snart på kanalen. Tusen tack än en gång för att ni tittade till slutet och ja, ha det bäst och tagga igång för ett grymt år. Puss på er, hejdå!